Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V64:s fjärde avdelning. Snabb ut ett Rasmus Toft utifrån. Kommer nummer fyra, Quarter of an hour. Körning om ledningen. Nummer ett, Rasmus Toft håller täten med fyra, Quarter of an hour. Pressandes på utsidan, stor lucka till tredje hästen, två Ritter Drew. Framåt först i andra spår, en bit ner i kön nu. Favoriten åtta, Palermo Cesar. Men det är nummer ett, Rasmus Toft, som har ledningen när vi går ur den första svängen. Följde ryggen ut av fyra, Quarter of an hour. Strax passering 500 meter. Diskvalificerad nummer 6, Lucky Sec, André Eklund. Halvvarvet efter 17,1. Fram som tredje åtta, Palermo Cesar. Där bakom på innerspår i tredje invändigt två, Ritter Drew. Fram i andra utvändigt nummer 12, Don Capitano. Tredje utvändigt 13, Prins Orlando. Galopp har också varit för nummer 7, Mr. Simpson, som finns långt efter fältet. Vi har i fjärde utvändigt nummer 9, Pronto. Femte utvändigt för 14, Piano Dilly. Tittar vi invändigt så har vi fjärde invändigt 5, Out of Sterling. Femte invändigt nummer 15, West Wing. Där bakom på innerspår 10, Cut. Varvet efter 17,3. Men nummer ett, Rasmus Toft i ledningen åtta, Palermo Cesar utvändigt, ryggledaren fyra, Quarter of an hour, andra utvändigt, nummer 12, Don Capitano. Längre ner i andra spår, tredje utvändigt för 13, Prins Orlando, som trea på inner, nummer 2, Ritter Drew. Sedan fjärde utvändigt, nummer 9, Pronto, femte utvändigt, 14, Piano Dilly. Strax upp för 1500 meter dit nummer ett, Rasmus Toft, kommer och passerar på 16,1. Invändigt har vi näst sist invändigt nummer 5, Out of Sterling, sist på innen 15, West Wing, sist i andra spår 10, Cut. Slutrundan kvar lite mindre än så, med nummer ett, Rasmus Toft i ledningen, 8, Palermo Cesar utvändigt. I rygg på ledaren 4, Quarter of an hour, andra utvändigt nummer 12, Don Capitano. Då attackerar 13 Prins Orlando via tredje spår, får med sig 9 Pronto i rygg. Mera bakom också som trea i tredje spår, andrans favoriten 14 Piano Dilly. Två varv, kilometertid 16,0. Ett Rasmus Toft leder hastigt avancemang nu från 14 Piano Dilly, som snabbt tar sig fram som fyra. Samtidigt som de där framme in i slutsvängen, 400 meter kvar för ett Rasmus Toft, som har åtta Palermo Cesar på utsidan. Som tredje nummer 13, Prins Orlando, framåt i fjärde spår nu, 14 Piano Dilly. Klockan ringer för åtta Palermo Cesar, som har tagit över. Men här kommer 14 Piano Dilly i spåren. Åtta Palermo Cesar, 14 Piano Dilly. Grepp för 14 Piano Dilly, som har drygt 100 meter kvar och seglar ifrån de övriga. Det kommer att bli Flemming Jensen, nummer 14, Piano Dilly. Diskvalificerad nummer 9, Pronto.
Resultat lopp 6 V64-4, triolopp V4-2, Nordeas lopp. Här segrade nummer 14 Piano Dilly och Flemming Jensen. Tvåa blev 15 West Wing Bo Falsig, trea blev 8 Palermo Cesar, Ville Nisonen, ordningsföljd 14-15-8. Segrande Piano Dilly är uppfödd i Danmark, ägd av Hans Christian Sörensen Danmark, tränad och körd av Flemming Jensen. Som vi tillsammans med ägaren hälsar välkommen till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Ska också säga att prisutdelare är Agneta, Anna och Anita. Nu säger vi varsågoda. Flemming Jensen får ta emot blomsterbuketter och priser från tre vackra damer från Nordea. Gratulerar Flemming. Ja tack. Det här verkar vara en väldigt häftig häst att köra. Ja, absolut. Hon gör alltid sitt bästa och ja, väntar väl bara på att det blir givet marsord och så gör hon sitt bästa. Det är så tacksamt att vara kusk här. Och när du ger marsorderna så är det precis som på två steg så går det hur fort som helst. Ja, hon är explosiv och man kan göra vad man vill bak i bilen och är hon ju otroligt snabb också. Så en lätt kört häst. Den här hästen vet jag att du har snackat väl om, att den här har långt kvar till sitt tak. Ja, det är min uppfattning. Hon blir ju bara bättre och bättre och löser ju de uppgifter vi byder henne. Och det är ju en syster till Local Konst, det får vi inte glömma heller. Finns det några likheter mellan dem? Den Local Konst var stor, den här är inte lika stor. Nej, det är, men de har rätt inställning till jobbet, båda hästar. Vinner du med Keeping Julia? Ja, vi tycker väl egentligen på förhand att det var min bästa chans i dag, men det är klart att det är bra hästar här med Keeping Julia, men hon har framför allt fått ett bra spår den här gången, så jag tycker det ser ganska förnuftigt ut. Måste vara skönt att kunna säga så rätt ofta att ja, det är ju egentligen min bästa chans och nu står jag här ändå, fast du har vunnit med en annan häst. Jo, men det är sån är sporten ju, och någon gång så tycker man ju det bästa chans här, så blir den ingenting, så vi ska inte följa oss säkra på det här. Grattis Flemming. Tack. Flemming Jensen, han vinner med nummer 14, Piano Dilly, Nordeas lopp. Segerförlering nu från 14 Piano Dilly och Flemming Jensen som vann på 14,8 som är ett tangerat svenskt rekord faktiskt för utländska äldre ston över 2640 meter med voltstart. Tangerat tillsammans med Believe Me som satte samma tid i år. Det är också såklart ett nytt banrekord här på Åby. Det tidigare hade Fancy Vacation var från 2010 på 15,3. Nu segrefilerar Piano Dilly Flemming Jensen.